Hej och välkommen till Lämlingshängfiske äter toast. Hej. Alltså jag måste bara visa den här apan. Va? Det är något fel på hans huvud. Varför? Från hans huvud. Till min karaktär. Här borta. Jag har för roligt åt det här. Alltså jag har jättemycket huvudvärk och jag känner att jag är inte riktigt 100. Vänta, det var kul. Ser du? Är hans ögonlock som har blivit en... Ja. Han bara, hallå? Ska du vara naken? Ja. Okej. Okay. Har du problem med det? Nej. Vänta, nej, vänta, där tar man ingen tävling. Har vi samma röv? Ja, det är Sasha. Okej. Jag höll på att säga ratset igen. Reddit. Ja. Fiske sköter grejerna. Ja, jag sköter spakarna idag. Men jag har också lite ont i huvudet. Och så är jag lite seg. Så att vi får se hur det här blir. Vi tar det lugnt och bara chillar. Vi är lite lugna favoriter. Levlingshäng. Oh. Kan man säga. Plus att jag fortfarande är lite sjuk också. Ja. Det är helt otroligt vilken envis förkylning. Ja. Alltså drakpesten kan vara elak om den vill. Jag är frisk. Det är helt sjukt. Vi har typ 8 drakar. Nästan alla blev typ sjuka. Utom Janni. Ja. Så ja. Jag är imponerande. Ja, vi kan börja med en icke-Reddit-fråga. Vad ska du göra i helgen? Det är tisdag. Ja. Jag vet inte. Jag slänger skräp, tror jag. Och jag till tippen med saker. Ja. Vad ska du göra i helgen? Är det? Ja, det kanske inte ens är öppet. Jag tänkte om det här är roliga påskplaner. Men... Nej. Nej. Och nu får jag inte ens åka till tippen. Vad är det här? Du fan, vilken skit påsk. Ja, nu är hela påsken förstörd om inte jag får svänga så. Vad ska du göra? Jag ska på påskmiddag hos min mormor. Åh, oh, mysigt. Ja. Min enda överlevande gammelsläkting. Nej, men nå. Ja. Så är det med. Men, och mamma och moster antar jag och lite annat. Också. Min man jobbar en hel vecka nu så. Så det är bara jag och djuren i princip här hemma. Det kommer bli en väldigt lugn vecka. Ska vi ta Sydhoven kanske? På ja, det kan vi göra. Men ja, så det vanliga påskmiddag. Dränka mina sorger i påskgodis kanske. Jag har redan tjuvstartat och köpt ett påskägg. Alla dina sorger låter som att... Dränka dem i choklad. Ja, men du ska inte gnälla. Jag får inte ens åka till tippen. Jag måste kolla om tippen är öppen. Men du, våran tipp här i orten där jag bor. I orten? Ja. Ja. Den har inte ens öppet någon... Eller, den har inte öppet på helgen ens. Men den har bara öppet vardagar. Typ 3 timmar. Man bara... Tack. Thank you. Det är som att de inte vill att folk ska slänga saker. Ja. Nu ska vi se. Läckerol halstabletter. Lite ljudeffekter här i eten. Jag tror redan du har gjort ljudeffekter som det räcker med ditt snörvlande och hostande rakt i mitten. Vadå? Jag förstår inte vad du menar. Det är ju nästan bra. Ska vi börja med frågorna kanske? Yes. Nu ska vi se. Vad gör jag inne på att Tradera? Jag har pengar. Det gick sådär. Du ska kolla frågor. Inte kolla efter sideboards och byråer. Och... Nej. Det kan du hjälpa mig med. Så ja, då. Öga för sånt där. Förutom det du visar som jag sa var fult. Vad var det du visade? Den där skåpet.
Det som såg nytt ut och någon hade verkligen ansträngt sig. Jaha. Men det skulle se gammalt ut. Ja, det där. Ja, såg som någon hade kastat typ kedjor på den i 2 timmar. Men, ja. Okej. Varför är det bara vuxenfrågor nu helt plötsligt? Jag vet inte, men jag kan ju inte ens kolla frågorna för att jag får ju inte upp dem sådär. Ja, nu när 1 april är i antågande. Vilket är typ det bästa aprilskämt som du har lyckats med? Jag vet inte. Alltså jag lurar ju folk hela tiden. Det är sant. Varje dag är 1 april. Och sen... Ja. Alltså det måste nog fortfarande vara... När, fast jag var inte ensam om det här, men jag var med på det liksom. När jag och en före detta klasskompis lurade hennes rumskompis att man inte skulle äta det sista på morotan. Alltså där blasten har suttit, inte själva blasten utan just alltså toppen liksom. Eller, ja. Vi lurade i henne att hon kunde absolut inte äta det, för man skulle vara jättesjuk och man kunde till och med få cancer. Och den här människan, alltså jag brukar kalla folk dumma direkt så. Men jag säger så att många av hästarna som skulle vara i stallet var på sommarbete liksom. Jag förstår. Och hon gick på det här, alltså hon gick på vad som helst. Det gick att lura i människan vad som helst, hon var helt fantastisk. Men vissa är så, man bara säger vad som helst och de bara, va? Ja. Det är så. Det är väldigt kul. De verkar inte lära sig heller liksom. Nej men det var bara en sån här random grej som vi bara, jag vet inte ens var vi fick det ifrån från början, men kul var det. Oj, jag sprang in i en sten här. Och vad har du gjort, fiskis? Ja, det var för några år sedan när jag lurade min släkt att min då, eller jag vet inte om hon var så nyskild då, att min nyskilda mamma var med barn. Jag sa till min bror bland annat att vi skulle få ett jättesent syskon. Och han bara, what? Och liksom bara, nej men gud, då började det bli så här orolig och bara, men vem är pappan och sådana saker. Och jag tror jag lurade i min pappa det också. Han bara, va? Som att min mamma helt plötsligt hade fått en flip. Han bara, gott att bli gravid när man är nästan 60 år liksom. Oj, oj, oj. Och jag lyckades lura i många det här. Sen berättade jag för min mamma och hon tyckte det var det roligaste någonsin. Hon har precis samma bråkiga humor som jag har, så att hon tyckte det här var hysteriskt roligt och skrattade så hon höll på att kissa på sig. Så det är väldigt kul, tycker jag. Ja. Vi lurade min tyska lärare på högstadiet. Så var det en tjej i våran klass. Hon var så här, alltså hon var liksom en av de här, jag vet inte om man ska säga typ populära, fast hon var inte någon, alltså den här snobbiga bitchiga tjejen, men alltså hon var liksom, ja. Hon drog fram klockan. Och jag är rätt säker på att det här var på 1 april, för grejen var att det skulle liksom vara ett skämt typ så här. Och så kommer våran lärare in och sen upptäcker hon att klockan går fel och hon blev så arg. Och hon är helt säker på att det är en av killarna i klassen. Hon liksom bara, men jag har inte gjort något. Och hon bara, nej men sluta nu. Och bara, berätta att det var du. Alltså jag kommer inte bli arg. Jag vill bara veta varför ni gör så här. Vill ni inte vara med mig? Alltså, hon var bästa läraren. Hon var jätterolig. Hon var lite äldre. Ganska sträng liksom. Hon tolererade inte massa trams och flams på lektioner. Utan där skulle man vara för att lära sig liksom. Och hon bara, nej men berätta nu vem du var. Alltså det var lite roligt. Jag gick nästan på det. Och han, den där killen, han bara, men nej, det var ju inte jag. Och så var det flera, de bara, nej men alltså det var faktiskt inte han. Hon bara, nej men sluta nu, vi håller inte på att skydda honom, jag kommer inte att bli arg typ så här. Och det var ingen som berättade, hon bara. Och då blev hon skitarg eller? Nej, läraren, hon sa det, hon bara, ja men okej, ni fick mig nästa den här gången liksom. Och ni får berätta sista lektionen vi har innan ni går ut nian, vem det var. Vi bara, så här. Och så går, alltså jag tror att det här var i 7:an.
Och så går det liksom tills vi ska sluta nian. Och så hon bara, ja men nu får ni berätta vem det var, så ställde fram klockan. Och så berättar den här tjejen, hon bara, nej men det var jag. Och hon bara, du, det trodde jag aldrig att du skulle göra en sån. Det var typ som hon hade berättat att hon hade typ, alltså rita hakkors på hela korridoren, alltså på väggarna. Det var typ samma reaktion. Hon var så upprörd. Hon var liksom inte arg, hon var bara helt bestört. Nej men, vad gulligt ändå. Det var lite roligt. Då har man väldigt lokala problem. Ja. Vad tänkte jag säga? Jag kommer att tänka på när någon har fått tag i skulden för någonting som man själv har gjort. Mm-hmm. Har du någon sån historia? För det har jag. Alltså grejen är att det kommer låta som att jag är jättehemskt nu. Alltså grejen, jag tycker inte att det är så kul med drama egentligen. Däremot så tycker jag det är rätt roligt att dra igång drama och sen ta ett steg åt sidan och se när folk bråkar med varann. Oh my God. Så att det har ju hänt ganska mycket. Ja. Det är ju nice. Jag kom på en grej som hände när jag gick i typ, jag gick i mellanstadiet kanske. Så satt jag och tittade på någon jäkla tråkig film eller någonting i skolan. Och så hade, det var typ runt jul eller någonting tror jag. För vi hade så här värmeljus. Med alltså sån här aluminium koppar typ med stearin i. Och när jag har tråkigt så pillar jag med saker. Det är inte så vanligt liksom att man gör det. Så jag pillade liksom. Det var en liten flärp i den här i det här värmeljuset. Mm. Så jag satte ju, jag pillade ju loss det som ett jävla apelsinskal. Och när filmen var slut och vad hette det? Och våra lärare såg det här. Hon fick en sån flipp. En så här oproportionerligt stor flipp. Alltså nu när jag tänker tillbaka på det så vad fan. Ja, en unge pillade sönder ett värmeljus. Shit happens liksom. Det roliga är att, eller det var inte så roligt då, men det var att min kompis fick skulden för det här. Och jag satt bredvid och jag var handlingsförlamad och jag kunde inte stå upp för mig själv eller, och liksom, och framförallt för henne. Ja, och bara friske. Säga, det var jag som gjorde det här, utan jag satt där bredvid henne när hon fick världens jävla utskällning. Så gud. Jag skäms än idag för det. Och hon sa ingenting heller, för hon var en sån här bra kompis. Och hon bara, så här, åh, det var inte fisk. Eller hon bara, det var ju fisk. Så sa hon ju inte. Men hon bara satt där och tog skiten som en jävla champ. Och åh, fy fan, jag skäms än idag för den här värmeljusincidenten. Fy fiskig. Jag vet, men jag blev så rädd. Hon var ju så jävla arg. Hon kände sig oproportionerligt arg, så jag vet inte om hon hade något problem privat eller någonting. För att... Åh. Det är verkligen rosenrasande. Och jag är ju inte som du, som kan käfta emot och bara... Jag skulle aldrig. Det skulle du visst. Det skulle du. Om du inte skulle ha käfta emot med en lärare som var dum, då hade... Åh, här är portalen. Mm, jag såg den också. Vi ska åka till Padoria. Vi måste ha starttestis för det. Ja. Oj, vad tror du kommer imorgon? Åh, just det! Det var det jag tänkte att vi skulle prata om. Jag tänkte på det precis i början. Men sen så, ja, huvudvärk och bara... Det där som de har lagt upp på Instagram. Ja! Vad 17 är det där? Och ni som inte vet vad vi pratar om, gå och titta på Star Stables post på Instagram. De har lagt upp en... det är typ som en regnbåge och moln, och så ser det ut som att det är typ en regnbåge som går till en by i molnen. Ja. Och jag funderade först på, för att alltså om det skulle vara något liknande så som det var vid jul, för då fick vi åka till en julby, om vi skulle åka till en påskby. Men samtidigt så känns det lite, alltså julen var ju ändå ganska lång tid i Star Stable. Alltså julbyn fanns ju ganska länge. Jag menar påsk, det är ju liksom bara över en helg, eller alltså visst även en vecka innan typ, men man säger så här, där alla heter konstiga dagar. Nej, alla dagar heter konstiga saker. Va? Ja, i alla fall. Och det känns liksom som att det är alldeles för mycket arbete för bara typ
påsk. Jag menar, alltså är påsk så himla stort egentligen? Nej. Alltså visst, folk typ köper påskägg och äter påskmiddag och så här, men inte som julen, känner jag. Nej. Och sen så förstår jag inte riktigt den direkta kopplingen mellan just en molnvärld. Nej, det var det jag tänkte också. Det var liksom inte så här, alltså kycklingar och grejer och så, men det var min första tanke. Men det ser ju ut som att det är någonting där man ska typ kunna åka dit. Så då tänkte jag om det var någonting med det här. Och vad hette hon? Canterella? Hette hon det? Det där med från Purple Pony-affären i gallerian. Om det är typ något sånt kanske. Att det är såhär superhero. För varför? Alltså jag fattade aldrig riktigt när det gäller superhero-grejen, typ vad det hade med Star Stable att göra. Så det kanske är typ att man får åka till hennes värld och bara, hallå! Eller, ja. Hon är molnen. Men inte vet jag, hon är superhjälten och gör vad hon vill. Kom, vi rider. Ja, vi rider tillsammans. Ja. Kom, följ mig. Men jag tror snarare det är någon slags, ja men alltså det är bara så här, en moln. Man kan åka upp i molnen och flyga runt med sin startis. Men jag tror det. Alltså drömmen hade ju varit om du hade haft någonting där med superhjältegrejs, tjohejsan och göra. Och sen när man har gjort uppdragen så får man en så här enhörningsdekoration som man kan sätta på tränset på sin häst. Så jag tänker man enhörning. Eller en riktig jävla en. Oj, varför sprang jag rätt in i trädet? Jag vet inte. Eller så får man köpa riktiga enhörningar. Eller riktiga pegasusar. Det hade varit jättekul. Eller nya urisar kanske. Nu när jag strax har levlat klart min sista här. Urhästar med vingar. Alltså det heter urisar. Fråga Sasha. Nej. Jag vägrar vika mig. Det roliga är att jag är på väg att säga urisar varje gång. Urisar. Men jag vill inte säga det. Och vad tyckte du om storyuppdraget då? Nu ska vi inte spoila vad som hände, men... Alltså jag tycker att det var riktigt välgjort och det var roligt och det tog lång tid och man fick veta intressant information. Men... Det var så mycket stavfel! Alltså det var helt sjukt mycket och jag satt där och jag bara... Okej, vi behöver inte påpeka vartenda litet stavfel. Alltså visst det hade varit typ 3-4 stycken, men det var ju överallt! Hela tiden, alltså det störde mig så sjukt mycket. Jag blev så arg på det. Ja, men det var en så onödig grej. Ja, men det känns som att de måste ju ändå haft tid på sig att utveckla uppdragen och så. För att det var ju det som var det värsta, alltså uppdragen var ju välgjorda. Ja, och sen så är det liksom som att den som hade skrivit texten bara pff. Men det är ju liksom som att alltså någon skrev det kvällen innan det skulle ut. Och sen var det ingen som korrekturläste det. Men det var synd, för att det blev ju ett störningsmoment med tanke på att själva uppdragen var fantastiskt bra gjorda. Jag tyckte det var riktigt bra. Så ni som inte har gjort den, underbart, good for you. Jag är sjuk. Jag skulle vilja gå tillbaka i tiden och sudda ut mitt minne. Nej, men det var riktigt roligt. Jag hoppas verkligen att de fortsätter i samma. Och jag har så mycket så här, alltså det är ju grejer, du vet, där utan att försöka spoila för någon som inte har gjort det nu, där man kan gå in och smyga runt. Har du sett att det är en massa grejer där inne också, alltså inne vid bakom galler? Ja, jag har sett det. Det är två stycken saker. Jag har sett. Vi får gå igenom våra teorier. Men det kanske vi kan göra en separat video och så skrika spoilers. Och spoiler i thumbnailen och allting, så att ingen råkar gå in och bara, men jag blir ju spoilad. Man bara, nej. Ja, men det var du en som skrev. Alltså jag brukar sällan få, alltså så här, riktigt korkade kommentarer. Jag brukar låta alla kommentarer ligga kvar när det inte är någon som bara, du suger. Och jag bara, men för jag skriver att jag bryr mig inte. Men det är andra som bryr sig. Och så ska de ha något litet minikrig i kommentarsfältet. Och jag bara, alltså jag pallar inte. Då bara tar jag bort det istället. Men så är det något så här, alltså riktigt yrkesmiffo som har gått in och skrivit, alltså där jag och Sasha livestreamade när vi gjorde uppdragen. Och den liven sparades ju som en video. Och så är det någon som har gått in och bara, men schysst att ni spoilar för alla, ni kunde ha sagt att ni ska göra huvuduppdragen. Nej men. Och jag bara, men det står ju inte på video.
Men det var ju det, alltså jag tittade ju bra länge tills ni kom till delen där jag inte hade spelat längre. Och det var ju då jag, då gick jag. Mm. Man kan ju ha lite liksom eget tänkande. Bara. Ja. Alltså att, ja, om jag fortsätter titta nu så kanske jag blir spoilad. Ja. Kan man ju inte bli sur om man blir spoilad. Då är det bara att klicka ner liksom. Men ja, people gonna peep, som jag säger. Ibland undrar man hur de överlever i vardagen. Ja. Så är det med att... Men ja, gällande den där molnvärlden. Nu när vi spelar in det här så är det ju tisdag. Mm. Så får se hur det blir imorgon och hur snabbt de får upp uppdateringen. Och ja. Det kan ju bli som förra veckan när det tog hela dagen. Och kommer jag gå runt och vara så rastlös? Bara vänta, för jag vill veta vad det är. Och där uppe ska de sälja fjordingar som uppdaterade, tycker jag. Urisar i fjordhästmodell. Ja, fast inte gamla fjordhästmodellen utan en ny fjordhästmodell som är jättefin. Och kan vi inte bara göra den nu? Vart är du ens? Ja, men jag är bakom dig. En bit ner bara. Jag är lite långsammare för jag är naken. Det går inte så fort att springa när man Varför är ska du vara naken för? Ah, ja. Ska vi ta nästa? Nästa. Men Icewind vill inte ha några bett i munnen. Tar du över eller nedre bara? Övre. Okay. Ska vi gå tillbaka till frågor här? Okej, okay, om du kunde skapa ett Yankee Candle med vilken doft som helst, vad skulle du skapa för doft då? Åh. Hö och ren häst, tror jag. Åh, mysigt. Alternativ typ. Ja, men rent stall. Ja. Ja, men precis. Alltså stalllukt bara. Ja, men hö. Alltså fräscht hö. Lite så här träspån. Eller hästsportbutik. Åh, åh, nytt läder. Hästgodis. Åh. Ja, det gör jag. Jag hade nog jag vill säga något sånt här typ kattunge, men samtidigt så vet jag inte om den doften skulle vara så god i sig, bara så fristående, eller om man tycker den är god för att man håller på och pular i näsan i en kattunge. Jag vet inte, men jag skulle nog ta i såna fall kanadensisk skogsdoft. För den jag tycker det, skogen i Kanada luktade på ett väldigt speciellt sätt. Om man har lite andra träd och sånt. Det luktade jävligt gott, måste jag säga. Kanadensisk skog. Finns det säkert i någon form av trä, men jag vet inte vilket träslag det var som luktade så gott liksom. Så det är ju svårt att... Oj, min häst väger. Oh, nej! Hej Morgana. Så vi möts igen. Det var lika bra att börja om. Jag orkar inte backa och hoppa. Jag skrev till dig på Facebook, Fiske. Du får läsa det. Jaha. Men, och så här typ regn på varm asfalt på sommaren. Det har ju ett speciellt namn. Jaha. Mm. Petrichor tror jag det heter. Jaha. Så här doften av regn. Alltså det här, jag tror det, så det finns. Men häst, gå! Orkar inte med det här. Du, det var dåligt med frågor idag på... Ja, men ibland så finns det så här jättemycket. Ibland så är det bara... Ja. Oj. Okej, vad är ditt värsta barndomsminne? Mitt värsta barndomsminne?
Alltså jag vet inte. Alltså det är jättesvårt att säga bara ett huvud. Eller alltså, det är hemskt. Ja. Nej men alltså ett som är liksom hemskare än alla andra. Det är väl... Det lät fortfarande inte bra. Ja men typ när husdjur har dött och sådär. Alltså sådana grejer. Men jag vill inte säga att ett husdjurs död var hemskare än någon annans. Nej. Ja men typ sådana grejer. Och ditt var när du inte fick mer veckopeng. Ja men typ, nej. Nej men det ett minne som verkligen står ut, det var när min bästa kompis när jag var liten flyttade till ett annat land. Åh oh, nej. Det tyckte jag var jobbigt. Och då var jag jätteliten och vi var verkligen som syskon. Vi lekte varje dag. Vi bodde, alltså han bodde i huset bredvid. Och han var som min lillebror och vi gjorde allt tillsammans. Vi lekte verkligen hela dagarna. Sen så flyttade de. Stackars liten fisk. Ja, det tyckte jag var väldigt jobbigt då. Det var därför du reclaimade en norsk via månen nu då. Du bara give back. It's mine. Så jag satt och jag hade faktiskt brunost på min toast här innan. Det är en sån norsk grej. Jag älskar faktiskt Norge. Det är väldigt fint. Och så älskar jag våran favorit norska. Ja. Det syns att hon bor så jäkla långt bort bara. Men jag kollade vad det skulle ta att köra dit och det tar jättelång tid. Ja. Så man kan ju flyga men det, jag gillar verkligen inte att flyga. Jag tycker det är jättemysigt att flyga. Vart är du nu? På väg ner till hamntävlingen. Ja, jag står där. Jag måste... Nej, jag gillar inte att flyga kan jag säga. Det är inte så att jag är rädd för att flyga. Jag tycker bara trångt, dålig luft, jobbiga människor. Ja, det är det värsta när man får sitta med jobbiga människor. Hade man bara flugit själv så hade det varit nej. Du får skriva till SAS. Och bara, om vi får 50 000 delningar på det här inlägget, kan vi få ett flygplan, snälla? Det är typ så alla håller på med nu. Vad tiggeri. Jag har missat det. Ja men alltså det är typ överallt på hela, alltså särskilt på Facebook så är det massa så här som har ja men skrivit till företag och bara men om jag får så här många likes och så här många delningar kan jag få det här då? Och man bara va, alltså har du ingen skam i kroppen människa? Varför tigger du saker? Men det hade varit lite kul om vi hade skrivit till Star Stable och bara om vi får 50 000 likes kan vi få en större garderob då? Det hade varit lite kul. Ja, men det hade ju varit kul för att om vi faktiskt hade fått ihop de där 50 000 likesen då hade ju folk sett på riktigt att Star Stable bryr sig inte det minsta om vad vi skriver till dem. Nej. Men ja, det kanske vi skulle ha gjort. Startat en namninsamling. Ja. Vi gjorde ju det. Det var ju förra gången vi inte fick någon större garderob. Sen fick vi ett större garderob. Senare. Ja. Men nu är det ju så här, nu är det ju riktigt riktigt fullt. Och nu med de här nya kläderna som kom i med regnbågen så jag har på riktigt 2 tomma slots i min ryggsäck nu. Jag blir så irriterad på folk som bara varför håller du på och tjatar över att du behöver större garderob? Jag behöver inte det. Och jag bara nej, men nu är det väl så här att ska jag tycka att du är duktig för att du inte köper saker i spelet eller? Eller för att du kastar grejer du får? Alltså vad, jag fattar inte vad folk får ut av att skriva så. Nej. Och det blir som när man bara, ja men jag är förkyld. Och så folk bara, jag är faktiskt aldrig sjuk. Och jag bara, okej, grattis. Good for you. Jag blir bara arg på folk. Jag tog fel uppdrag. Åh nej, jag är på paddocken. Ja, jag missade inte. Jag brukar också alltid ta fel där. Så får jag rida runt med en mjölkkanna på hästrumpan. Ja. Nästa fråga, fisk i is. Nästa fråga. Okej, okay. Vilket beslut ändrade ditt liv för alltid? Jag,
Hur tyckte jag att det var en bra idé att svara på frågor när min hjärna inte fungerar överhuvudtaget? Alltså, jag kan inte komma på bara ett. Alltså, det är det här jag tycker är svårt att komma på bara en grej. För det finns ju massa grejer som liksom har lett till... Ja, men, för, alltså, vad är det här? Jag orkar inte. Du får svara först, Whiskey. Okej. Jag sökte faktiskt ett annat gymnasieprogram än vad jag i slutändan gick. Mm. Jag kom in på det här gymnasieprogrammet och det var typ media i Uppsala. Och jag flyttade dit och så skulle jag bo i ett sånt här studentrum. Och jag, alltså det var så sjukt litet och jag kände verkligen att jag hade aldrig orkat bo så där trångt i... Alltså under 3 års tid liksom. Eller typ en vecka med en komplett främling liksom. Och vem vet om jag hade passat ihop med den där tjejen och allting. Så att jag beslutade mig för att jag vill inte bo i Uppsala och gå den här linjen. Utan jag vill, jag flyttade hem till min, till staden där jag är uppvuxen då. Och så gick jag ett annat program, typ natur. Och kort därefter så träffade jag faktiskt snubben som jag är gift med idag. Så mitt liv hade nog sett väldigt annorlunda ut om jag faktiskt hade stannat kvar i Uppsala. Och gått det där gymnasiet. Och inte flyttat hem liksom. Så det är lite kul att tänka på egentligen när man, vilka beslut man kan ta som faktiskt leder till... ens liv så som det ser ut idag. Det låter lite flummigt, men... Nej, men det har jag tänkt på också. Det är väl mitt svar i så fall kanske, att jag flyttade hemifrån när jag började gymnasiet. För jag hade inte pallat bo hemma. Alltså, det hade inte funkat. Och jag har inte bott hemma... Alltså, jag har inte bott hemma efter gymnasiet heller. För du vet jag att det var jättemånga som gjorde... Som, eller jättemånga, men flera stycken som också bodde liksom i studentlägenheter så här. De bara, åh det ska vara så skönt att flytta hem och bo hemma igen på heltid. Och jag bara, hur fel på dig. Mm. Nej, men det är ju, känns ju som en typisk grej det där. Första gången man flyttar hemifrån. Det är väldigt, det är väldigt kul grej. Vad, det kan vi prata om. Vad, hur gick det till när du flyttade hemifrån? Men du har berättat jättemånga gånger videor, tror jag. Har du? Men då kan jag vet inte. Nej, jag tog min pojkvän, mitt pick och pack och katt och flyttade till Göteborg faktiskt. Mm. Så bodde jag i Göteborg i 2 år. Och jag har fortfarande en väldigt, väldigt stark kärlek till Göteborg. Men det är ju för att du är fisk. Ja. Ja, men ja. Det är lite kul faktiskt. Jag har ju kompisar i Göteborg och de brukar säga att jag är största göteborgare i hela Norrland. Så. Så hade jag kunnat så hade jag faktiskt bott i Göteborg. Ja, det hade ju varit trevligt om du inte hade bott så himla långt ifrån. Mm. Men nej då! Nej då! Du ska flytta upp till någon förort till Norrland och lämna mig. Ja, jag vet. Men... livet är inte över än, vem vet vart det tar oss. Vi kanske hamnar i Göteborg, både du och jag. Kanske. Så länge jag slipper bo in i en stad så är det... Ja. Det kommer inte att hända. Nej, samma här. Jag är klar med städer. Bodde i Stockholm väldigt länge, eller ja, utanför Stockholm. Men jag var ändå tvungen att röra mig mycket i Stockholm. När jag jobbade och så. Och fy fan, oj det var jobbigt. Just det, jag ska inte svära så mycket. Det är någonting som jag måste jobba på för övrigt. Jag svär som en sjöman. Och jag jobbar på det. Men det är jättesvårt. För att det jag tror inte du skulle säga att du jobbar som sjöman. Nej, det gör jag inte. Men jag svär som en sjöman. Och jag jobbar på att inte svära som en sjöman. Tycker vi måste komma svårt. På ett straff till Fiske varenda gång hon svär. Mm. Skriv i kommentarerna vad ni tycker att straffet ska vara. Mm. Borde slå mig själv i ansiktet varje gång du svär. Hela min video kommer bara att låta släpp. Ja. Yes. Åh, gud vad rosa den där hästen är. Det är ju helt sjukt. Men... alltså den är jättefin och jag ville köpa den. Men nu känner jag typ att alltså det ser typ ut som en urhäst på håll.
Jag tycker den är söt. Den är jättesöt, men alltså den är verkligen så rosa. Ja, men den är... Pink-shama den. Det finns vissa ord man inte ska säga på svengelska fiske. Pink shama är ett av dem. Okej. Och så tyckte det låg så bra i munnen. Nej, men våld löser faktiskt väldigt många problem. Har jag märkt. Men vad? Hear me out. Uh-huh. När jag tog körkort så skulle min man, han var min, alltså typ så här, vad ska jag säga, lärare. Och då kom vi fram till att för att jag skulle få in den här rutinen att kolla i backspeglarna och glömma av dem helt, så skulle han sitta och räkna typ hur lång tid det tog. Och tog det för lång tid så skulle han smocka till mig på armen. Okej. Och då lärde jag mig faktiskt på en, alltså vid ett tillfälle, att kolla i backspeglarna med bra mellanrum. Bara för att kroppen typ lär sig jättebra under smärta. Hemskt, men sant. Så när jag svär så får du helt enkelt slå mig. Man kanske kan köpa en liten så här fjärrstyrd chockare typ så här. Du kan koppla upp med ditt bilbatteri. Och varje gång jag svär så kan det bara... Gud. Okej, jag är klar här. Vart är du? Jag står här nedanför. Vart vill du gå? Jag vill hitta dig först och främst. Jag är bakom dig. Där. Jag är rätt säker på att jag feber. Åh. Nej, men jag tog så här mitt ansikte. Alltså, det är så himla varm. Åh. Det är helt sjukt. Jag ska gå och köpa en febertermometer sen, tänkte jag. Mm. Den försvann när vi flyttade senaste gången, så vi har inte haft dem på typ 4 år. Åh, jobbigt. Jag tror inte vi har någon ens. Jag har den i stallet, men det är ju så här. Ja, men nej, inte en sån vill jag inte ha. Jag har som man sätter i örat. Ja, häststjärtsmodell kanske man inte vill ha. Nej, gick ingen bra. Oj då. Ni gick ingen bra för det heller. Nej. Nu då. Nej! Rest in peace. Åh nej, vi missade färjan. Vi ringer hem. Vart vill du mötas? Ja, vi drar till Morland tycker jag. Okej. Vart var vi? Vi höll på med frågor, tror jag. Vem är den gladaste person du känner? Gladaste? Du vet vem det här är, tror jag. Jag är rätt säker på att du har träffat henne. Alltså, jag vet inte, jag kan inte sitta och säga folks namn. Beskriv den här personen, hur den är. Typ alltid glad. Jämt. Ja. Så här snäll. Typ motsatsen till mig. Så glad, positiv. Det är ju sant. Men vissa människor är bara så här alltid glada. Jag ville säga typ så här Bambi, men samtidigt så Bambi kan bli jävligt sur. Oj, nu såg jag igen. Så Bambi kan bli väldigt sur. Alltså det var så kul när Bambi blev jättearg på ett event. Det var det bästa någonsin. Ja, alltså hon kan bli sur som attan. Attsingen också. Attans bananer. Ja, vad ska jag säga då? Det är så svårt när man verkligen har... Det är hemskt. Men svordomar är en så stor del av ens vokabulär. Måste man börja ersätta. Får du vara lite kreativ. Alltså jag har fortfarande ont sen jag slog mig själv i handen. Jag slog mig själv så hårt. Jag slog mig själv på kinden nu, så det kittlar lite i kinden. Alltså, ja. Nej, men är det en person som både du och jag känner? Ja. En kille? Ja. Som både du och jag känner? Mm. Och det är inte Magnus? Är det Magnus, en av Magnus syskon? Nej.
Nej. Ja, men du vet vem det är, sluta! Är det Magnus pappa? Men nej, varför skulle det vara Magnus pappa? Inte vet jag, han verkar fest. Men det är inte någon av Magnus släktingar. Alltså, nej, men jag fastnade med det när du sa Magnus. Fast det, alltså, den här personen skulle väl typ kunna vara en familjemedlem. Fast han är inte det, inte via DNA i alla fall. Han är lite mer som en hustomte. Men han är väl inte alltid glad? Nej, det var inte det jag skulle komma fram till. Men du vet vem jag menar nu. Kanske. Ja, den här personens brors flickvän, ex-flickvän. Aha. Har du träffat, är jag rätt säker på. Ah, ah. Ja. Hon är alltid glad. Oh. Eller inte alltid eller så, men ja. Okej. Okay. Så här positiv i alla fall. Okej, okay. Ja, ah, nice. Det hade jag inte kunnat tro faktiskt. Vadå då? Nej, jag vet inte. Nu går vi vidare. Jag skulle säga att min mans farfar är nog den gladaste människa jag känner. Alltså uh-huh. Saker kan gå käpprätt åt skogen. Så skogen. Och han är ändå, alltså han kan ändå skratta åt det liksom, att det kan saker kan verkligen bara skita sig liksom. Mm. Han ändå bara lyckas se det bästa i allt. Och han är så jättegammal och håller igång en, fast han är typ 200 år, som en sköldpadda. Och det är jättekul att se faktiskt. Mm. Och så blir man så här, jag vill också vara så. Men samtidigt vet man att man kan ju inte fejka sånt. Nej. Och jag är verkligen inte så. Men vad är det med dessa frågor? Jag förstår fortfarande inte varför de gjorde om Josh. Har de gjort om Josh? Ja, från när han kom till spelet. Hur såg han ut för? Jag kan kolla om jag hittar någon bild och visa dig. Ja, för jag tror han har sett ut sådär så länge jag har spelat. Ja, han har sett ut sådär ganska länge. Jag vet inte vilken häst jag ska köpa sen fiske i. Och så kanske ska vänta tills imorgon och se om det kommer någonting nytt liksom. Hästigt, ja. Mm. Jag vill ju fortfarande att du ska typ köpa en häst åt mig. Mm. Och typ döpa den. För nu, jag har ju en, Sasha fixade ju en häst åt mig som heter Dust Girl. Mm. Så tänkte jag att du kunde fixa en häst åt mig också. Döpa den, inte vet jag, till Rain. Alltså det hade varit kul om man kan inte heta det i spel. Eller hästar kan inte heta det. Det hade varit kul om vi skulle kunna göra en sån video, men du ville ju inte spela in det, sa du. För att du är en hater. Men jag vill visst spela in. Men jag vet inte om... Men vi kan ju göra att du bara köper en häst till mig. Det kan vi göra. Så är du inne på mitt konto och mobbar mig för min ordning och allt. Får jag fria tyglar och köpa vad jag vill? Ja, bara jag inte har en sen innan. Okej. Detta är mitt bevis. Mm. Jag lovar att du kommer att köpa en ful kantig pony bara för det. Du är så seta. Nej. Och så ska jag döpa den till Tigerkiss. Nej. För det är det bästa namnet som går. Nej. Att jag är vid Steves nu. Hur går det med de där frågorna egentligen? Gud vad du är snabb. Ja, zoom zoom som blixtan. Jag har en Uberis. Ja, men jag har en naken häst. Okay. För du väl skydda dig själv. Men... Bara för att du ska vara fri. Som vinden. Ja. Jag vill känna vinden. När vindarna viskar mitt namn. Alltså grejen att den låten. Mm. När vindarna viskar mitt namn. Alltså det förstördes lite för mig när jag insåg att det vindarna viskade var Roger. Han heter ju Roger. Åh nej. Nu är den förstörd ju. När vindarna bara Roger. Roger. Roger.
Ja, det tog ju bort den här fina känslan av låten helt plötsligt. Oh. Hittar du några frågor eller? Nej, men jag får freebase för alla de här frågorna är bara snusk. De är som du. Nej, snuskfisk. Jag är inte snuskig. Jag är en kissfisk. Jag står för det. Okej. Okej. Du kan inte shama mig för någonting som jag står för. Jag är en kissfisk. Kommer alltid vara en kissfisk. Kommer du när man var liten? Var fredagskvällarna hade en helt annan innebörd än vad de har idag. För då skulle man titta på Disney dags. Skulle man käka ostkrokar. Och ja, det heter ostkrok. Och sen så skulle man kolla på Fångarna på fortet. Och det jag var så förstår inte riktigt frågan. Det där är varje kväll för mig. Oh. Eller kanske inte Disney dags, men... Fångarna på fortet. Kolla på reruns. Ja. Jag måste se om de hittar nyckeln. Ja. Jag tycker det var mycket som var bättre förr i det sättet att, det var sämre förr. Nu får du hear me out här. Ja, men du menar att det fanns färre valmöjligheter så man uppskattade det man hade mer. Precis. Och idag så kan du välja precis vad du vill och det finns streaming och det är... det är ju allt möjligt och däremellan och du kan ja, det finns ett helt annat utbud. När vi var små då hade man det var typ så här Bolibompa en stund på kvällen och så på fredagar då var det lite extra roligt för då var det Disney-dags och fast på lördagsmorgonen gick det ju massa grejer på tv också. Jag kollade aldrig på morgon-tv. Hallå, Pokémon gick då! Vad är det för fel på dig? Jag kollade inte på Pokémon! Va? Nej, jag varken kollade på Pokémon eller spelade Pokémon. Min första ska man säga, erfarenhet av Pokémon är faktiskt Pokémon Go. Shame. Ja. Shame. Men så ser mitt liv ut. Jag kan inte ändra det. Jag kan inte gå tillbaka i tiden. Men... den enda morgon-tv jag kollade på, det var ju just att sommarlovsmorgon. Det var mysigt. Särskilt tillbaka till Vintergatan. Och hike och Tippen. Men han... Tippen? Ja. Jag tyckte det var jätteobehagligt. Va? Ja. Och kommer du ihåg Järnkontoret? Ja! Men han, vad hette han? Jag vet inte, men han var bra. Han tjummen. Min sista uris är level 15 nu, Fiske. Oj. Nice. Så du har ingen häst nu? Jag tror inte det. För att jag måste faktiskt ringa hem och titta. Oh. För annars så känner jag att då väntar jag med att vänta. Ja, men gör det. Jag väntar med att köpa en häst tills jag vet hur det ser ut imorgon. För jag har ju några som jag skulle kunna tänka mig att köpa. Men hallå, nej, prr. Men jag vill inte köpa en häst bara för köpandets skull, utan jag vill att det ska vara som jag verkligen vill ha, liksom. Ja. Nu är det jättekaos i mitt stall. Oj. Men jag vill fortfarande att du ska bara köpa en häst åt mig. Okej, jag får göra det. Jag får göra en video om när jag köper en random häst i Fiske. Ja. Jag har ett krav bara. Nej, du gav mig fria tyglar innan. Ja, men... No take backs. Jag blir så upprörd på det att jag får hicka på dig. Okej. Ja, men mitt krav var att jag inte redan skulle ha hästen, men det säger ju så självt. Jag måste sortera lite i mitt stall så att min eventuella nya häst får plats. Så du kan fortsätta fiska, jag levlar ju inte längre, men jag springer runt här. Jag gör kanintävlingen och hatar mitt liv. Min häst står här med hela Fortuna-sättet på sig. Han kan stå här snart. Har du fått allt ifrån regnbågen? Ja, nej. Nej, inte orkar fixa det på några av mina alternativa konton. Nej, inte jag heller. Alltså jag typ var inne lite på alltså Nadine och fixade det, men jag känner att resten jag kom... Nej. Man orkar så inte. Lockande var det inte. Dock så tyckte jag det var fint. Jag tycker de har roliga detaljer i det. Så de lyckades bra så. Men orkar ändå inte lägga ner någon tid på andra konton. Eller ja, jag håller ju på med mitt nya konto nu. Mm. Och avokado.
Och det är väldigt roligt faktiskt. Det finns otroligt mycket att göra. Det var så lugnt och skönt där liksom. När man gjorde regnbågarna. Ja. Det var typ helt tyst. Men det är inte dött. Men det är väldigt lugnt där. Det är liksom folk där. Men det är... Jag gillar det. Jag är en stort fan av Avocado Island, kan jag säga. Men nu vet jag inte om jag kommer stanna där, utan det här kontot kommer jag nog flytta runt lite. Oj, fiskis, vi glömde ta en bild. Oj, jag är i dinon nu. Jag får klippa in dig igen. Gör det, som sagt, så gammalt skolfoto som va. Jag måste kolla vilka hästar jag har och vilka raser. Undrar om de kommer göra om Andalusierna snart? Eller det överhuvudtaget? Tror det tror jag. De ska ju, alltså, jag har för mig att jag har hört det, i alla fall, att de ska göra om alla gamla modeller. Mm. Så alla ska få sig en uppdatering. Men så iverisarna är så söta. Mm. De lyckades väldigt bra med de nya, tycker jag. Tycker alla är fina. Ja. Dock så är jag glad att jag inte har någon att levla längre. Nej, men det var ju därför jag väntade med att levla min sista. Jag ville ju inte levla bara, sitta och bara kötta, för då hade det blivit tråkigt. Mm. Så. Mitt startis får komma ut och sträcka lite på sig. Okay, han var ute och sträckte på sig när jag gjorde huvuduppdragen, så det var inte så länge sedan. Mm. Han kan få komma ut och säga hej. Jag har faktiskt blivit mer fest vid min startis också. Oh. Men det är ju för att den har varit mer involverad, och sen så gillar jag verkligen när de gjorde om modellen så att den inte blev så där kantig och ful. Mm. Utan att den... Var är du någonstans? Under skelettet nu. Men du får komma ut ifrån dinodalen, för där kan vi inte ta bilder ihop. Jag kommer snart. Jag måste springa mål bara. Ja. Jag går ner till stranden i för att pinta, för det här jag ska ta en bild, tänkte jag med dig. Okej, okay, jag kommer och möter upp det bara. Jag har sprungit i mål. Jag måste fundera ut vilken häst jag ska köpa åt dig. Mm, do it. Så måste du kolla vad jag har och sånt. Men jag ska logga ut på... Ja, du kan spela in när du känner för. Så jag ska nog inte vara inne mer på fiske först ikväll, möjligtvis. Mm. Men det beror på lite när huvudvärken släpper, för annars blir det inte roligt. Nej, men gör det när du mår bra. Mina ögon rinner så himla mycket, så ont i huvudet, så att jag får sitta och alltså sitta här med näsduk på riktigt och bara Men det är väl ett tecken på migrän. Jag tror det. Fan, men man kan väl få, alltså, att ögonen rinner av migrän. Mm. Alltså, det är inte så att det bara rinner typ som om man... Ja, men alltså, jag är typ lite allergisk på någonting om man känner att tårar så här, utan det är verkligen typ tårar. Mm. Och det snöar ute. Vad underbart. Här är solsken. Ja, det hade vi också. Vi hade vår här i flera dagar. Man kunde se gräsmattan igen. Och nu har det kommit alltså minst 10 cm snö igen. Vi har mer snö nu en vecka innan påsk än vad vi hade en vecka innan jul. Och jag skojar inte ens. Det är helt sjukt. Nej, nu är jag sugen på vår också. Så jag gillar verkligen vintern, men... Men den är för sen nu, det är för sent nu. Ja, nu kan det gå. Ja. Nu är det trevligt. Det är lite som en sån här kompis man har som man tycker väldigt mycket om. Men det blir jobbigt om de stannar för länge. Mm. Tycker jag är väldigt bra så. Jämförelse. Vart är det någonstans? Vid champet på Fort Pintastrandet. Om man där så jag dyker upp. Men hallå? Här är jag, hallå, här borta. Hallå. Ja, där. Kan man dansa på stranden när det inte är så här parad? Nej, det tror jag. Men det är 2 minuter till paraden, jag vill dansa. Va? Vänta, just det, jag måste ta en bild. Alltså shit, den är verkligen jätterosa. Men jag sa ju det. När vi ställer oss bredvid varandra så här. Ja. Det står fint nu. Alltså din rävis kom ju inte med i bilden. Men han vill vara med, vänta. Den står liksom bak vid din häst bakben och bara, ja. Kom här lilla rävis. Nu ska vi se om jag kan backa in och han står kvar. Nu står han långt bort istället. Men där är det bättre när han står... Åh, söta damer. Fisk, varför rider du utan hjälm?
För att det är snyggt. Okay. What you gonna do? Har du tagit bilden? Ja. Eftersom du sprang iväg från mig. Men jag vill... Alltså när paraden kommer får man inte dansa då? Är det inte så det funkar? Jag vet inte. Jag brukar inte dansa. Jag vill dansa med Sasha Räven. Okej, vänta. Men jag kan ju inte dansa med hjälm på mig. Så. Du kan ju ramla och slå dig. Sluta. Va, du... Klockan blir ju aldrig hel. Jag tänkte vi skulle avsluta med en dans. Jag hade för mig att gick och dansa förra året i alla fall. Jag har inte testat i år. Tror jag inte. Jag vet inte. Jag är jätteförvirrad. Det är en minut kvar. Jag gillar att du har matchat din rosa häst med en rosa tröja också. Ja. Det var faktiskt intention. Men nu är ju klockan ett. Ska man kunna dansa? Jag vet inte. Alltså. Men det kanske bara var en sån grej jag fick för mig. Jag vet inte. Ja. Vi springer runt lite. Nu dansar vi. Okej. Ja, det var ju mindre lyckat. Mm. Men så kan det gå. Men alltså jag var helt säker på att det gick att dansa på Fortuna-paraden. För jag vet, jag dansade med någon. Det var kanske 2 år sedan. Vi var på att spela in en video. Det var då. Regnbågen! Ska vi kanske säga hejdå till folket nu? Ja, just det. Vart är du då? Jag är efter dig, men jag är som sagt mycket långsammare. Vi ska ha regnbågen i bakgrunden. Det är sista dagen, den är här idag antar jag. Ja, det är det. Åh. Så. Hejdå regnbågen, det var det trevligt som vanligt att ha dig här. Ja. Okej, men ja, tack för att ni tittade på den här väldigt osammanhängande videon. och vi ses i nästa video. Vad det blir vet jag inte. Det får ni se. Ja. Ha en bra dag. Hej då. Hej då.